Vi kör vidare lektionsserien om grundlagsreglerad demokrati. Som ni ser så har jag en ny bakgrund. Det var lite mycket folk på mitt kontor så jag fick sätta mig i ett rum bredvid. Omväxling förnöjer får vi väl säga. Ja, i alla fall. Vi var inne på det här med demokrati som beslutsfattande. Som är ett av de här benen som demokratin vilar på. Som är en grundförutsättning för demokrati kanske. Och vi pratade om att vi skulle titta närmare på bland annat första kapitlet, första paragrafen i regeringsformen. Och jag läste upp den alldeles nyss där, så jag tänker inte göra det igen. Men vi ska nu titta på den här rödmarkerade delen. All offentlig makt i Sverige utgår från folket och sen bygger vi vidare på den när vi definierar begreppet folkstyre och när vi tittar på allmän och lika rösträtt. Och så ska jag prata lite återigen om det där med regelbundna politiska val och så. Valhemlighet lovade jag att prata lite om också. Så vi kör vidare på det. Men ja, all offentlig makt i Sverige utgår från folket, står det. Men vad är offentlig makt? Kan man ju fundera en stund på. Ja, politiska beslut är offentlig makt. Så när våra riksdagspolitiker fattar beslut, när våra landstingspolitiker, det vill säga det som heter landstingskommunerna, när politiker där fattar beslut, eller i de lokala så kallade primärkommunerna, till exempel här i Växjö där jag sitter, så det är Växjö kommun som är då vår primärkommun. Och sen har vi Region Kronoberg heter vår landstingskommun. Och så har vi då på riksplan så har vi riksdag och regering till exempel. Sådana, den typen av politiska beslut är alltså offentlig maktutövning. Och den ska utgå från folket på något sätt. Exakt vad det innebär att den ska utgå från folket kommer vi återkomma lite grann till. Myndighetsutövning, när alltså myndigheter fattar beslut så ska det ha sin grund också i folket faktiskt. I folkviljan, i folkstyret. Och det gestaltas, eller det ser vi bland annat genom att ja, men våra myndigheter, till exempel Skatteverket, de här, Polismyndigheten och så vidare. När de arbetar så arbetar de utifrån en ram av grundlag, olika lagar och förordningar. Och detta kommer ju då ifrån riksdag och regering. Och som vi har lärt oss tidigare så är ju vi svenskar, vi medborgare i Sverige som utser vilka som ska sitta i riksdagen. Det kommer vi att prata lite mer om. I sin tur så väljer ju riksdagen sin statsminister som väljer en regering som väljer sina ministrar och bildar en regering. Så att man kan säga att myndigheterna är underställda regeringen. Och de är underställda allt den här, alla de här rättsreglerna då i form av grundlag, lag och förordning. Och sen så kan myndigheterna komma på egna myndighetsföreskrifter eller myndighetsregler, som vad man nu väljer att kalla det. Men när de gör det så utgår de ju på något sätt ifrån vad folket vill. För att det är vi som tillsätter politikerna som i sin tur styr över myndigheterna. Så på så sätt så blir också myndighetsutövning en form av offentlig makt som är styrd av folket. Indirekt om än, men ändå. Och det här är då när myndigheter fattar beslut om medborgare. Det är det vi kallar myndighetsutövning. Huvudprincipen, ja, den är solklar. I Sverige så är det folket som bestämmer. Det står ju här. Och all offentlig makt i Sverige utgår från folket. Alla politiska beslut ska utgå från folket någonstans. Och myndighetsutövningen, som är också en del då i den offentliga maktutövningen, ska också utgå från folket. Genom att det är politikerna som styr och basar över myndigheterna, inte i detaljfrågor men i ramfrågorna, genom att stifta lagar, stifta grundlag, lag och utfärda förordningar. Men hur går det här till? Det vet vi ju fortfarande inte så mycket om. Alltså, principen är solklar, men hur går det till? Hur säkerställer vi? Hur grundlagsstyr vi den svenska demokratins folkstyres princip? Det vill säga att folket är med och fattar beslut. Och det ska vi titta lite extra på. Och det gör vi först
genom att jag backar tillbaka i min PowerPoint lite grann. Det blir lite rörigt kanske, men jag tror att ni kan leva med det. Och gå tillbaka till det här med, prata om vilka vanliga delar som ska ingå i den demokratiska beslutsprocessen för att det ska kunna anses vara en demokratisk beslutsprocess. Det vill säga att all offentlig makt i Sverige utgår från folket, om vi då tänker på den delen av det som handlar om demokratiskt beslutsfattande av våra politiker. Och av oss själva såklart, vi som tillsätter politikerna. Ja. Och då pratade jag om regelbundna politiska val. Och fripartibildning, jag lovade att återkomma till i alla fall det här med regelbundna politiska val. Och jag tänkte att varför jag hoppar lite här nu, det är för att jag tänkte börja med det eftersom det var den första punkten som stod här. Då ska vi se. Vi går till regeringsformen och ni vet ju hur ni hittar lagar. Ni till exempel googlar och sen så väljer man antingen riksdagen.se som sin källa, det är ju då Svensk författningssamling, eller så tar man notisum.se eller lagen.nu eller något annat. Väl inne där så kan man ju hitta en innehållsförteckning och sen så kan man då välja det man är intresserad av. Och jag tänkte exemplifiera nu då med det här med regelbundna politiska val. Med riksdagen, valen till riksdagen. Och då har vi ett kapitel som är tredje kapitlet, riksdagen. Och då så står det, riksdagen utses genom fria, hemliga och direkta val. Det betyder helt enkelt att de är fria från påverkan, det vill säga att vi ska inte påverkas. Ingen annan får bestämma för oss hur vi ska rösta i de här valen. Hemliga, ja det var det jag pratade om, valhemlighet, det vill säga vi behöver inte berätta vad det är vi röstar på. Då finns det en risk att vi utsätts för påtryckningar om att vi ska rösta på ett visst sätt, annars så utsätts vi för olika former av repressalier, alltså någon form av straff kanske, eller så, bestraffning utav makten. Och direkta val, ja det är ju att vi väljer då direkt till riksdagen, inte indirekt, så att vi väljer direkt våra representanter. Vi kallar ju det för en indirekt demokrati, det blir lite klurigt, kommer tillbaka till det alldeles sagt. Men vi väljer i alla fall direkt våra representanter som sen då indirekt representerar oss. Kanske man skulle kunna säga om man skulle rädda den där situationen lite. Ja, det struntar vi. Vi sa att de skulle vara regelbundna. I den svenska grundlagen då så regleras det här genom bland annat då, eftersom nu pratar jag om riksdagsvalen. 3-3. Ordinarie val. Ordinarie val till riksdagen hålls var fjärde år. Så där står det då att ja, det är var fjärde år som det ska vara val om man inte tillkallar eller om man inte beslutar om ett extra val däremellan. Och då var jag ju inne lite på det där innan att man får fundera lite kring hur ofta måste man ha val för att ett land ska kunna anses vara en demokrati vad gäller då demokratiskt beslutsfattande. Är 4 år okej? Okay? Eller skulle det vara oftare? Jag vet inte. Det är sånt som ni kan tänka på. Vad är en lämplig tid för er? Vad finns det för risker med att ha för täta val? Där kanske man kan börja fundera lite kring i tanke på att folk blir lite trötta på att välja. Inte vet jag, men det kan man bygga vidare lite på. Vad är risken å andra sidan med om man skulle ha 8, 10, 20 år? Ja, man kanske är inne på att det blir för länge så att de som sitter på makten hinner vara där för länge och det blir svårt för oss att utkräva ansvar och så vidare när de sitter så långa perioder. Jag vet inte, men det där kan ni tänka lite på. Jag vill i alla fall bara visa utifrån lagtexten då det här med regelbundna politiska val och att de är fria och hemliga. Det var väl i huvudsak det jag skulle visa med det. Vi ska återgå till min presentation, tänkte jag. Har jag den? Nej, det var helt fel. Vi går dit. Och sen så går jag då tillbaks till den här sidan. Jag ska bara lokalisera mig lite. Ja, nästa del i det här då. Första punkten som jag valde att ta upp som ganska vanligt vad gäller man definierar demokratiskt beslutsfattande är att det ska vara regelbundna politiska val och hemliga sådana. Nästa del jag tog upp det var det här med allmän och lika rösträtt och den har jag en del i min PowerPoint om här så jag tänkte utgå från den. Och det har vi då också med i det här första kapitlet, första paragrafen, regeringsformen, allmän och lika rösträtt. Och det här är en viktig princip för demokratiskt beslutsfattande.
Med allmän rösträtt så avses att alla medborgare över en viss ålder, det här har jag redan pratat om, i Sverige är det 18 år, har rätt att rösta politiska val. Och där har vi då 3-4 regeringsformen. Vi ser om det funkar att hoppa dit nu. Eller 3-4. Rösträtt till val. Vid val till riksdagen har varje svensk medborgare som är eller någon gång har varit bosatt i riket och har fyllt 18 år. Så ja, 18 år helt enkelt. Det är där gränsen går. Vi sätter inga andra begränsningar med allmän för vem som får rösta. Och det är så vi i Sverige tänker, i alla fall är definitionen av just allmän rösträtt. Vi kommer snart in på att det har inte alltid varit så i Sverige. Man har tänkt lite annorlunda tidigare. Med lika rösträtt så avses det då alla medborgare att deras röst väger lika tungt. Alla som är över 18 år är medborgare och då någon gång har varit bosatt i riket som det står här också, har en röst. Så min röst är lika mycket värd som statsministerns röst när vi väl går till valurnorna och röstar om vilka som ska sitta i riksdagen. Det är lika rösträtt. Och sen tänkte jag också nämna någonting om den här principen då. Som jag sa så har det inte alltid varit så här att allmän rösträtt i Sverige har ansetts vara just alla över en viss ålder som är medborgare och har varit i riket. Ni vet ju, ni känner igen sen samhällskunskapen att till exempel så var det rätt sent som kvinnor fick vara med i den här beslutsprocessen. 1919 fattade man beslut om att man skulle omfatta, att rösträtten även skulle omfatta kvinnor. Och 1921 hölls då det första valet där kvinnor fick rösta. Var då detta året då den svenska demokratin föddes som demokratiskt beslutsfattande i alla fall? Många säger det. Jag vet inte, man kanske kan invända mot det. I alla fall om man litar på de här siffrorna, de här årtalen och vad som hände de åren. 1922 så avskaffades kravet på att män måste ha gjort värnplikten för att få rösta till exempel. 1937 fick intagna på häkten och olika typer av anstalter rösta. Det betyder då också att innan dess så fick de inte rösta. Om man satt i fängelse till exempel. 1945 fick personer i personlig konkurs rösträtt. Och 1989 fattades beslut om att avskaffa omyndigförklarandet, vilket gjorde att vissa människor, till exempel olika funktionsnedsättningar och så här, bedömdes vara omyndiga. Precis som man är när man är under 18 år så sa man att vissa personer kan klassas som omyndiga. Och då skulle de inte få rösta. Vi är alltså framme så sent som 1989 innan vi kanske kan, i alla fall om ni frågar mig, börja snacka om allmän och lika rösträtt. Och idag ser vi nog tillbaks på det här med lite, jag vet inte, vi kanske skäms lite över det här. Men å andra sidan så får vi väl vara glada över att vi är där vi är idag. Allmän och lika rösträtt, jag kanske kan hävda att den finns idag. Och det är gött, för det står ju i första kapitlet, första paragrafen i regeringsformen att vi ska ha allmän och lika. Bra. Jag tänker att man kan nu pausa och stanna upp en stund och fundera lite på ett par saker. Det kommer ni få göra ibland om ni vill. Borde alla över en viss ålder verkligen ha rösträtt? Eller är det så att man kan exkludera folk? Jag sa ju här nu att jag tycker att det här är en självklarhet. Det är inte säkert att det är det för er. Det får ni fundera på. Det är en sån här rättsfilosofisk och etisk fråga vad gäller juridiken, det vill säga varför är det på ett visst sätt? Eller varför borde man ändra det här? Så. Borde åldersgränsen ändras? Kan man också fundera på. Det vill säga, ska man få vara yngre eller äldre innan man börjar rösta? Vad kan det vara för och nackdelar med att vara ung respektive gammal när man kommer in i den här processen? Jag vet att många elever som jag frågar det här på lektionstid, de säger att det borde finnas en övre åldersgräns till och med. Det vill säga att det är ju för oss unga som politiken är som viktigast, menar man ibland då och så. Och de där gamlingarna, de behöver ju inte rösta för att jag ska inte säga exakt vad eleverna säger, men det kan ju handla om att de inte ska leva så länge så därför behöver de inte vara med i processen. Den där bilden delar ju inte jag om ni frågar mig, men ja, det är helt upp till er. Fundera fram och tillbaks. Vad borde man göra? Men tänk på att
att allmän och lika rösträtt måste ju fortfarande kanske, för att det ska anses vara en demokrati, i alla fall utifrån hur jag ser det, vara på något sätt i alla fall allmän. Får inte exkludera för många grupper. För mig får den inte exkludera någon grupp förutom kanske en viss ålder sådär att man måste ha uppnått en viss ålder. Jag säger inte att den måste vara 18. Ja, där babblar jag på om det. Vi ska se hur vi går vidare. Jag bestämde mig för att jag ska göra ett litet klipp här så att det blir en ny del där jag då ska gå vidare i min serie om demokratiskt beslutsfattande, grundlagsreglerad demokratiskt beslutsfattande. Och då ska vi prata om representativ demokrati som ju också finns med här i första kapitlet, första paragrafen som det står och vad det innebär.